Hej och välkomna till Stora Ensos webbinarserie Allt växer när du tar hand om det. Louise Ekeblad heter jag och jag ansvarar för marknadsföringen och kommunikationen mot våra privata skogsägare. Det här är en webbinarserie som består av 5 delar som vi visar under våren fram till sommaren. Det går jättebra att delta på bara 1 eller alla 5. Och idag har vi då del 2. Och vill ni då redan registrera er till nästa webbinar så går det jättebra genom att trycka på den gröna knappen som ni ser under mig i bild. Och det går också att se webbinaren i efterhand. Vi kommer under webbinariets gång att ni kommer ha möjlighet att kunna ställa frågor till oss. Och det gör ni på den vita chattboxen som ni ser till höger i bild. Och vi kommer besvara frågorna i efterhand. Men idag så kommer faktiskt jag också att ställa några frågor till er. Så hoppas jag att ni vill vara med och delta och vara lite interaktiva med oss idag. Så att jag tänker så här att vi börjar redan nu med att värma upp med en fråga så att ni får se hur det funkar. Och då skulle jag vilja veta varifrån deltar du idag? Ska vi se om vi får några svar. Jag tittar här, vi har ju några från Falun. Oj, det droppar in här, det funkar. Norrtälje, Mölndal, Uppsala, Sunne, ja men jätteroligt. Det verkar vara runt om i hela Sverige. Så varmt välkomna. Så till dagens ämne, skogsbruksplaner och hur man kan få ut så mycket som möjligt av sitt skogsägande. Och till hjälp idag så har jag mina kollegor Daniel och Mikael. Välkomna in! Tack så mycket Louise. Hej. Tackar, hej. Ja, jag tänkte vi börja med kort. Kan ni få presentera er vilka ni är? Ja, jag heter Daniel Timblad och är köpchef på Stora Enso och har jobbat med skogsbruk mot privata skogsägare i nästan 12 år i det här företaget. Ja, och Mikael Palm heter jag. Jag är ansvarig för utvecklingen här på lokala köp inom Stora Enso. Och jag har 10 år jobbat med er som privata markägare här. Ja. Ja, men varmt välkomna. Det är ju faktiskt så att jag själv är skogsägare. Jag är ganska nybliven sådan. Jag har ärvt den utav min mamma. Och även om jag har hjälpt henne i många år så är det första gången nu som jag har fullt eget ansvar. Jag har faktiskt en skogsbruksplan. Men jag tycker att det är inte helt enkelt hur jag kan få mest nytta utav den och hur jag ska tänka och göra. Så därför är ni här idag för att hjälpa mig lite och bli lite klokare helt enkelt. Men först så tänkte jag faktiskt att ställa nästa fråga, för det verkar ju funka bra. Så till er lyssnare, hur många av er har en skogsbruksplan? Så den får ni gärna svara på. Men då Daniel, varför ska man ha en skogsbruksplan? Ja, men en jättebra fråga till att börja med, och jag tror också att det finns väldigt många bra svar på den frågan, men en sak som jag skulle hänga upp det på, det är värdet som man sitter på som skogsägare. Mm. En normal stor fastighet idag på sig runt 50-60 hektar är ofta värd flera miljoner kronor. Mm. Och det är klart att med det värdet så tycker jag att det är centralt och viktigt att man har grepp om vad det är för någonting, att man har koll på det och känner en trygghet i den frågan. Mm. Sen kan det vara andra typer av värden också som man som skogsägare sätter ett stort värde i. Det kan ju exempelvis vara att man har ärvt skogen som du har gjort Louise. Mm. Och känner en vilja i att fortsätta förvalta det som tidigare generationer har byggt upp. Så med det så är det klart att det kommer ett stort ansvar. Och man kan också uppleva ibland att skogsägande är både komplext och tidskrävande. Mm. Och för mig är det viktigt att man inte tycker att skogsägandet blir liksom jobbigt. Eller att man tycker att det är en börda. Jag tycker det är viktigt att skogsägandet ska vara roligt. Mm. Och där tycker jag att skogsbruket kan hjälpa till att skapa den här tryggheten. Och att man får kontroll på sitt skogsägande. Och har man någonstans kring 30 hektar uppåt. Ja, men då tycker jag att man har ett behov av att ha en skogsbruksplan. Så man får grepp om hur det ser ut. Och det kan vara allt från hur mycket växer skogen varje år. Vad har man för prioriterade åtgärder. Vad finns det för volym på fastigheten. Mm. Hur ser det ut om 10 år. Vad har man för natur- och kulturvärden och så vidare. Mm. Och med den kunskapen och kännedomen. Ja, men då finns det väldigt goda förutsättningar för att man tycker att det är roligt att äga skog. Mm. Ja, men det är det. Det håller jag med om.
Då ska vi se här hur många, ja, det är många av er som har svarat här som har en skogsbruksplan, men fortfarande ungefär 15% av er som inte har det. Och då Mikael, hur går det till om jag vill skaffa en? Ja, enklaste sättet är om du kontaktar din lokala virkesköpare. Då kan ni tillsammans sitta ner och gå igenom vilka mål just du har med ditt skogsägande. Som Daniel var inne på, det är väldigt viktigt att ha ett mål. Och genom att förmedla det så kan vi säkerställa att vi kan bygga en plan för att ta skogen dit du vill ha den framöver. Efter ni har suttit ner tillsammans så kommer en planläggare komma ut till din fastighet för att samla in data som vi inte kan hitta digitalt idag. Till exempel värden och som naturvärden, vad det finns för blommor eller växter som man inte kan se uppifrån radarn. Mm. Eller till exempel vad det är för bärighet på din mark, så att när du väl väljer att göra en åtgärd så kommer inte marken gå sönder. Efter det kommer planen att levereras till dig av din virkesköpare, där ni kan gå igenom för att se att den verkligen uppnår de mål som ni har satt tillsammans. Ja, det kan ju vara skönt att kanske ha den stöttningen då. Ja. Men hur ser en typisk skogsbruksplan ut då? Ja, en skogsbruksplan har det ofta varit så att man har fått en perm utskriven som skogsägare, där man har kunnat se tabeller på hur det är tänkt att sköta alla områden på din fastighet. Idag är det mycket vanligare att du har skogsbruksplanen på fickan, som ni kan se i bild. Mm. Där, och fördelen med att ha den i en mobiltelefon eller en iPad eller liknande enheter är att du i realtid kan gå runt på fastigheten och titta på vad det finns för information om de bestånd där du befinner dig just nu. Mm. Du kan även på ett enkelt sätt dela informationen med de personer som du skulle vilja dela med. Till exempel om du funderar på om nästa generation ska intressera sig för skog eller bekanta som du har i din närhet. En annan viktig del i att ha en digital är att du alltid kommer ha en plan som är uppdaterad, så kallad ajourhållen. Det betyder att datat där kommer varje år att säkerställa att du vet vad som har hänt senaste omgångarna. En utskriven plan börjar ju faktiskt att åldras så fort du har skrivit ut den. Mm. Ja, det är ju sant. Ja. Daniel, du nämnde mål tidigare. Hur ska jag sätta mål med min skog? Hur ska jag tänka där? Ja, men jag tror att det korta svaret är att man behöver ju ha någonstans dit man vill vara. Och för att också då kunna sätta liksom rätt åtgärder och aktiviteter för att ta sig dit. Mm. Och jag tycker att det kan vara bra att jämföra med andra typer av företagande. För att driva skogsbruk är att också sköta ett företag. Och kollar man på andra företag så ser jag att de flesta eller alla säkert har ett mål dit man vill. Och man har också en strategi för att ta sig dit. Mm. Och för skogsägare, men där är verksamheten att sköta sin skog. Mm. Och då måste man sikta någonstans för att kunna göra rätt åtgärder under resans gång. Det andra som jag skulle vilja trycka på i det sammanhanget, det är ju långsiktigheten som finns inom skogsbruk. Mm. Det man som skogsägare gör idag, och säger kommande 10-årsperiod, det kommer sätta förutsättningarna för kommande 20, 30, 40 år. Mm. Vad det finns för möjligheter och förutsättningar. Och med det också, ofta det man gör idag, det påverkar också förutsättningar för nästa generation skogsägare. Och för att dra ett exempel på långsiktigheten, det skulle kunna vara att man får skogsbruksplanen här och som Micke är inne på så får man informationen därifrån. Mm. Och man ser till exempel att jag har väldigt lite löv på min fastighet. Ja, men då kan det vara så att man sätter upp ett mål att men på en 10-årsperiod, då vill jag förändra lövandelen till högre. Mm. Och att man då också ser men vilka bestånd finns det, där det är lämpligt att ha en högre lövandel och sen portionera ut åtgärder under en längre period för att ta sig dit. Och det kan vara allt från att man, ja men, om 5 år ska det slutavverkas, ja men på den här marken kan det vara bra att säkert att det blir mer löv i ett nästa bestånd. Eller att man i röjningar eller gallringar prioriterar löv kanske. Så det tar tid också med de långsiktiga målen och man har en stor påverkan här idag. Så börja idag också och peka ut riktningen och börja jobba med det. Ja, man kan tänka på många olika sätt när det kommer till mål då, låter det som. Men då skulle jag vilja veta igen nu, ni som lyssnar, har ni några tydliga mål med er skogsbruksplan? Och då givetvis ni som har den. Det skulle vara kul att veta. Men då för att sätta mål, jag kan ha olika typer av mål, men hur gör jag för att sätta de här målen då?
Ja, men först och främst, skaffa en skogsförplan då, som är uppdaterad årligen om man inte redan har det. Men har man det redan, så är det den man använder för att se vad det finns för förutsättningar. Sen är det bra såklart när man flera delägare som äger skogen, ja, men samla alla. Ta gärna med också skogexpertis i form av en virkesköpare som kan vara med och stötta i hur funkar det rent praktiskt, vad är möjligt, vilka tidsramar finns det. Och sen tycker jag att en fråga som är bra, det är ju vad är viktigt för mig i mitt skogsägande. Försök hitta svaren på det. Ja. Och det kan vara allt från att man vill ha en ekonomisk avkastning till att man vill bygga rekreationsskogar, till att man vill hålla på med jakt kanske, eller vad det nu må vara. Mm. Och det går att kombinera flera olika mål. En annan fråga som kan vara bra att ha kopplat till både kortsiktigt och långsiktigt, det är ju: hur vill jag att skogen ska se ut nu, kanske kommande 5 år? Men hur vill jag också att skogen ska se ut om 20, 30, 40 år? Och kanske när man ska lämna över skogen till nästa generation. Eller kanske sälja sin skogsfastighet. Så att man har med sig båda perspektiven. Mm. Och med det som grund, sätt mål. Det kan vara flera stycken. Och anpassa också åtgärden i skogsplanen så att man tar sig mot målen. Så helt enkelt också lite olika tidsaspekter på målen då. Absolut. Ja, ja. Vi ska se här. Det är... ja, många av er, ungefär 75% av er säger att ni har mål. Men det är ändå en fjärdedel här som inte har mål med sin skog. Så det kan vara bra att tänka till på då. Du var inne här på lönsamhet och ekonomi. Men jag tycker det är inte helt enkelt med ekonomi. Vad betyder skogsekonomi? Vad innebär det? Hur ska jag tänka? Ja, men en bra fråga, och det finns ju många perspektiv på ekonomi såklart i skogsbruket. Det kan ju vara ekonomi på en enskild åtgärd som är en kostnad eller en intäkt så. Men det kan också vara skattetekniska frågor. Men det jag skulle trycka på mest i det här sammanhanget är det långsiktiga perspektivet och vikten av att sköta sin skog. För rent ekonomiskt så ska skogsbruk, vill jag mena, med ett aktivt skötande ge en ekonomisk avkastning över tid. Sen är det så att har man en mindre fastighet, ja, men då är det ofta så att det kan gå ganska långt mellan kanske både inkomster och utgifter. Mm. Har man en större fastighet, ja, men då har man säkert en ganska jämn avkastning. Men det allra viktigaste i det långsiktiga perspektivet, det är att låta skogens behov styra. Mm. Och här kan man dela upp det i under en omloppstid från planta till slutavverkning. Så om man kollar på första halvan, då har man oerhört viktiga åtgärder i markberedande plantering för att få ner ny skog som växer bra. Och sen också röjning och gallring för att man ska ha en bra tillväxt på sin skog. Och de här åtgärderna är ju rena investeringar som, ja, men, har en kostnad och som i slutändan kommer betala sig många gånger om. Kollar man på den andra halvan av omloppstiden så kan det handla mer om att minimera risker. Säg exempelvis att man har ett gammalt granbestånd. Mm. Där man vet att det finns en risk att det kommer drabbas av granbarkborre. Och där det blir ett stort ekonomiskt tapp om man drabbas av det. Även fast man har en försäkring på sin skog så kan det liksom smälla rätt hårt ekonomiskt. Och där finns en stor vinst i att ha koll på sina risker och också vara proaktiv i sitt skogsägande. Mm. Och det är väl klart att här är ju skogsplanen ett starkt verktyg där man kan se, ja, men, när ska man utföra sina åtgärder så att man gör åtgärderna i rätt tid och vad finns det för riskbestånd som man behöver ha koll på och vara proaktiv i sitt skogsägande. Ja, eftersom det är långsiktigt kan jag tänka mig att det inte alltid är lätt att ha den kollen när saker och ting ska ske. Nej. Men hur använder jag då min skogsbruksplan som ett stöd om jag har ett mål som en långsiktig god ekonomi? Hur kan jag göra då? Mitt första tips är det är egentligen att man tar hjälp. Mm. Dels skogligt för att man ska få hjälp med att göra åtgärder rätt tid. Mm. Men också skattetekniskt. Jättebra att ta den hjälpen så att man gör rätt i den typen av frågor. Sen är det ju skogsplanen som du är inne på. Där finns det ju en enormt stark möjlighet i att se när under kommande 10-årsperiod kommer det åtgärder som ger en intäkt. Och när kommer det åtgärder som ger en kostnad. Och generellt sett så är det bra rent skattetekniskt att kvitta kostnader mot inkomster. Så sitter man på en inkomst idag eller om 1 eller 2 år, säkerställ också att ha koll på vilka kostnader som finns i ditt skogsbruk. Så att du med en inkomst också kan investera tillbaka det i din fastighet. Mm. Och det kan ju vara att man ser att jag har mycket röjning som behöver göras också, men passa på att göra det också i så fall. Mm. Det kan vara att man
under en längre period att bygga en väg på sin fastighet. Ja, men gör det när du har en inkomst. Mm. För det finns många fördelar i det. Sen är det ju så att över tid så ska man ha större inkomster än utgifter. Och ibland kommer det en större inkomst och man har kanske inga kostnader här och nu. Mm. Och någonstans ska man ju också ta ut pengar för ett hårt jobb kanske och realisera det jobbet som man har gjort. Och man kanske vill ta ut pengar och beskatta dem och unna sig någonting. Det kan ju handla om allt från att köpa en ny traktor till att åka på en resa kanske. Men om man inte har det behovet, då kan man också använda skogsbruksplanen för att se att ja, men jag har kostnader som kommer om 5 år eller 8 år eller 10 år kanske. Och då finns möjligheten också att sätta in den här likviden i en betalplan. Man får räntor under tidens gång och sen kommer ut ett visst belopp efter, ja, men säg 5 år där, för att då vet man att man har större utgifter för röjning till exempel. Mm. Så använd skogsbruksplanen som ett verktyg för att planera ekonomin. Mm. Det är jättestarkt och jätteviktigt. Ja, ja. Vi har pratat om mål och få koll på ekonomin och hur vi kan planera eller hur jag kan planera utifrån det här då. Men hur kan jag se att min skogsbruksplan är anpassad till alla olika mål som jag har? Ja, precis. Som vi var inne på är målen viktiga. Då, naturlig fråga är, ja, men hur vet jag att planen är anpassad så att jag kommer uppnå mina mål? Mm. Enklaste svaret på det är att titta på något som heter, det finns två olika ord som står som är viktiga att hålla reda på. Det ena är målklasser. Mm. Och målklassen som vi hör, det är hur man klassificerar de olika målen på olika enheterna i din skog. Och den kommer ge dig en väldigt bra ingång i hur du ska sköta skogen för att uppnå dina långsiktiga mål. Och det andra är huggningsklass. Ett ord som står för att vad är nästa åtgärd för att komma fram till de här långsiktiga målen. Mm. Och det är... Det kan ju vara mycket krångliga ord tycker jag och mycket förkortningar och sådär. Vi har en bild där vi har mer förkortningar. Men det känns ju ganska komplext ibland tycker jag. Kan du berätta lite mer om vad det här målklasser och huggningsklasser, vad är det för någonting? Självklart, det här är ju bland de mest komplexa frågeställningarna som kanske finns. Men också de absolut viktigaste att ha koll på. Vi har idag är det 4 stycken målklasser som ni kan se i bild som finns. Vi har något som kallas PG, vi har K, vi har NS och NO. Och de står för olika saker som jag tänkte berätta lite hur man kan se vad de har för mål. PG står för att det är en produktionsskog med generell hänsyn. Det betyder att i ett bestånd där det står PG så är tanken att du ska få ut så hög produktion som möjligt och så god ekonomi som möjligt. Men utan att göra avkall på de viktiga naturbesparande åtgärderna som till exempel att spara buffertzoner och kantzoner. Mm. Det betyder att vi får mycket kolinlagring. Det är bra för växthuseffekten att vi kan minska på den. Samtidigt som du får en god ekonomi. Där har du PG. Sen har vi något som heter K. K-bestånden står för kombinerade mål. Det betyder att minst 10% av ytan i ett bestånd, det här området som vi har, ska bedrivas på något annat sätt än just för produktion. Och det kan vara att du vill främja naturvärden, men det kan också vara sociala värden. Till exempel att det finns friluftsliv i området som är viktigt. Eller kulturmiljömarker. Det kan vara gamla slotterängar som finns. Eller någonting annat i området som är viktigt att ta fram. Och det här är viktigt att du som markägare också funderar igenom. Vad har jag på min mark? Vad är det som kan främjas mer än bara produktion? Är det något jag vill gynna? Kanske finns joggingspår som går över. Mm. Väldigt ofta finns det här i områden och skogar som ligger nära städer. Mm. När vi har ett N framför målklassen så betyder det att det handlar om naturvård. Och då finns det 2 olika klasser. Det ena är NS och det betyder att man har naturvård med skötselinriktning. Man ska alltså aktivt sköta skogen för att gynna naturvärden. Typexemplet på det är att vi hugger ut till exempel barrträd som finns för att gynna lövet. Och det finns jättemånga arter som behöver mer lövskog i Sverige. Mm. En av de mest vanliga förekommande är den vitryggiga hackspetten till exempel. Som behöver stora områden med det. Men det kan även vara blommor och svampar som finns. Sen har vi NO. Det betyder naturvård orört. Att det området och de värden som finns på marken gynnas absolut mest av att du inte gör någonting på din mark överhuvudtaget. Och det är de olika typerna av målklasser. Och där kan du se det i din skogsbruksplan så ser du hur stor andel som finns i respektive målklass. Ja, okay.
Ja, och då kan du lätt ta över. Som sagt, och huggningsklasserna som var inne på, nästa åtgärd för att långsiktigt nå de här målen. Ah, okay. Ja, okej. Ja. Tack. Du nämnde också tidigare här i början planläggare då, att den personen kommer ut och tittar på skogen. Men hur vet den här planläggaren vilka åtgärder som är aktuella? Och hur, ja. Ja, precis. Och det är ju en jättebra fråga. Här är någon som ska översätta dina mål till en skogsbruksplan. Ja. Försöka tolka. Och det var därför det är så riktigt viktigt att du sitter ner med din virkesköpare och går igenom och funderar, vad är bäst för mig på lång sikt? Som Daniel var inne på tidigare, det här är ju något som ska skötas 40, 50, 60 år kanske. Mm. Man kanske ska tänka på nästa generation eller två generationer framåt. Och hur vill jag att skogen ska se ut framöver? Mm. Och den dialogen är superviktig att ta. För det, med de målen så kommer planläggaren ta med sig det. Tillsammans med det vi sa att han är ute eller hon och samla in data om marken. Mm. Vad finns? Är det ett område bäst för produktion? Eller finns det naturvärden som är bättre att satsa på i området? Vad gynnar dina mål och området bäst? Sen kommer planläggaren att lägga in det här i ett program för att skapa bästa förutsättningarna. Och är det så att man känner att när du går hem nu och tänker så här, ja men det här var mycket matnyttig information. Har jag verkligen, jag vet jag har mål, men är de verkligen speglade i planen? Och jag känner så här, ja fast det här kanske var mina mål för 10 år sedan. Mm. Jag känner att det har kommit värden som jag vill ha med in. Mm. Då tycker jag att du kontaktar en virkesköpare. Och så kan vi se till att gå igenom planen. Och ajourhålla den som vi kallar det. Det betyder att vi uppdaterar den efter dina nya mål. Mm. Och enklast att se om det följer också dina mål. Är att det finns en mening i planen. Där det står, vad har du för mål? Målsättning med skogsbruksplanen. Och där kan du se, speglar och reflekterar det. Vad jag vill. Ja, ja. Ja men det, det är ju bra. Och det kan ju vara bra att se över dem som sagt var löpande då, förstår jag. Absolut. Och det är ju väldigt skönt och då förstår jag att man inte behöver sätta de här åtgärderna själv utan man har en stöttning utav den här planläggaren. Men hur vet jag då när det är utfört? När någon åtgärd är gjord? Liksom, hur funkar det? Ja, vi gör ju så att men till att börja med så sker ju uppdateringen digitalt. Ja. Så att man har den kopplingen direkt och vi gör så att i början på varje år, ja men då tar vi emot de åtgärder som skogsägaren utfört i egen regi. Man kan ha varit ute och röjt ett bestånd. Men vi tar också med det såklart som vi har gjort på deras skogsfastighet. Och sen gör vi ajourhållningen helt enkelt som Mikael pratar om här. Och det handlar om att man får en ny ålder på bestånden, man får en ny volym, man får en ny åtgärd, olika typer av sammanställningar och så vidare. Mm. Och det här gör vi i början på varje år som jag sa. Och det betyder att här nu så är ajourhållningen ganska precis klar. Just det. Och det gör att man som skogsägare kan ta sig in i sin antingen telefon eller padda och kika där och se hur det ser ut. Eller gå in på vår hemsida via Min Skog för att kanske få ännu mer sammanställningar och ännu mer data. Just det. Och kolla på hur innehavet ser ut här idag. Så den är rykande färsk idag? Den är rykande färsk. Ja. Nu börjar vår tid snart ta slut här. Det är mycket information att ta in. Det är ganska, och jag skulle kunna ställa många, många fler frågor känner jag. Men om ni här och nu får sammanfatta och ta med 3 stycken punkter som ni vill att våra lyssnare ska ta med sig här idag. Vad skulle ni säga då? Jag har ju pratat mycket om det, men jag tycker att det är viktigt att man sätter mål med sitt skogsägande och var inte rädda för att sätta ett lite lättare mål eller ett första mål och inte flera mål heller. Men det viktiga tycker jag är att man sätter ett mål så att man sen också kan jobba mot det målet. Och sen också nyttja skogsbruksplanen. Har man ingen skogsbruksplan idag så skaffa en skogsbruksplan och sen anpassa planen med åtgärder mot de målen som man har satt. Det tycker jag är viktigt. Mm. Ja, och jag skulle vilja skicka med att utifrån det vi har sagt idag, börja redan nu. Gå hem, titta i din plan. Har du en plan? Är målet det som är mitt mål som jag vill ha det? Följer målklasserna det målet? Mm. Och annars ta kontakt med virkesköparen. Och har man ingen plan, ring upp en virkesköpare. Säg att du vill skaffa en plan. Ja. Så starta nu på en gång. Ja, börja idag. Ja. Ja, men stort tack. Jätteintressant att höra och tack för att ni är här och hjälper mig och delar mer av era kunskaper.
Det har börjat, vi ska börja runda av här. Jag vill också tacka du som har lyssnat och också interagerat med oss och svarat på några frågor. Det har också kommit in lite frågor som vi kommer besvara efteråt. Tack för det. Vi kommer alltså skicka ut de här frågorna tillsammans med inspelning av det här webbinariet som vi har gjort nu. Det kan ju vara att du vill se om det, du har missat någon del eller kanske vill dela med er till någon du känner då. Så att tillsammans med frågor och svar så kommer ni också få inspelningen. Och så vill jag också passa på att påminna om att anmäla er till vårt sista webbinar som är den 20 mars. Så antingen via vår hemsida eller om ni klickar på den gröna knappen under i bild här då. Ja, med det så återstår det bara för oss att tacka så mycket och önska en fortsatt trevlig dag till allihopa. På återseende. Hej då! Hej då!